Moderaternas partiledare Anna Kinberg Batra har alltså avgått ifrån sin post. Ja, och hon gjorde det med bravur får man säga, och med en rejäl uppläxning av opponenterna i det egna partiet. Det var en snygg sorti får man säga. Hon talar också med en oerhörd tydlighet och med en oerhörd skärpa. Kanske den tydlighet och skärpa som många saknat från henne under partiledarskapet. Mm. Jag tänkte precis på samma sak. Jag tänkte du? Ja, alltså vilken fighter. Ja. Helt otroligt att utnyttja den här tiden så väl att liksom, under de minuterna som föregick det att hon berättade om sin avgång så fyller hon den med politiskt innehåll, precis det som folk vill prata om. Ja. Och är du förvånad? Ja, jag blev lite förvånad på ett sätt, fast ändå inte. Därför att det är klart att när man har ett så stort internt motstånd så till slut är det liksom kört. Och det finns inte heller, tycker jag, man kan ställa krav på personen att klara av att stå i den här stormen på det här sättet så hemskt länge. Alltså det orkar man inte. Men jag är otroligt ledsen för att vi ser här vilken person som Anna Kinberg kan vara och är. Och nu är vi ju liksom i Moderaterna i ett ledarlöst läge och väldigt osäkert inför valet. Och jag håller helt med henne att den här efterträdaren kommer inte att få det lätt. Alltså. Du, det här är känslomässigt för dig, märker jag. Ja, det är det faktiskt. För att jag tycker inte man behandlar folk på det här sättet som hon har blivit utsatt för. Man gör inte så. Om det här hade handlat om politik, om innehåll, om ett vägval mellan olika ideologier eller någonting i den stilen, då hade det varit högst rimligt och då hade man haft kandidater på banan som hade tagit en öppen diskussion, en öppen fight. Nu kommer det ju bli precis som förra gången, det vill säga någon typ av källaröverenskommelse mellan olika länsmoderater. Va? Alltså, med all respekt, men det här var en fruktansvärt usel intern process. Jag hoppas att de nu skäms rejält som har utsatt henne för detta.